tillsammans med mig och min kompis Ludde ska vi åka omkring på Gotland och lära känna människorna lite bättre. Hej på er! Ludde Lorentz heter jag och idag så står jag här mitt i Visby med havet som bakgrund. Idag ska vi pröva någonting som kanske inte tillhör vanligheterna när det kommer till vinteraktiviteter. Vi ska nämligen ner i vattnet och kyla ner oss rejält. Och det är tur att jag ska få värma upp mig i en varm och skön bastu innan vi sätter igång. Häng med! Det är varmt och gott här ska ni veta. Vi sitter inne i bastun här med en temp på kanske 100 grader någonstans. Vad skulle du säga att det här betyder för dig? Varmt. Det är värme. Det är värme. Det betyder avslappning, det betyder arbetsdagen kan ta ett slut och eventuellt om jag blir sugen på att jobba vidare så kan jag göra det. För jag pigga på mig efteråt. Vad är känslan, kontrasten när man doppar sig i plurret efter att ha varit i den här varma bastun? Ja, det är det där att någonstans så kan den här intensiva smärtan av kylan kännas jävligt skön när man kommer upp i bastun igen. Speciellt en sån här dag när det är lite blåsigt. Man vet aldrig vad som kommer här. Antingen är det mycket folk eller så är det lite folk. Det är annorlunda folk och så ibland blåser det inte. Idag är det lite blåsigt och lite vågor och sådär. Det ska bli spännande. Ja, det är bra med svall ute på havet här. Skulle du säga att det finns någonting man ska tänka på när man är här som novis? Jo, att man blir varm och god innan man går i vattnet och att man pratar med någon så att man inte går ut ensam på bryggen. Det är jätteviktigt. Och att man är försiktig, håller sig i stegen och njuter. Sen gäller det ju att man verkligen skriker ut vad man känner. Att man använder alla känslouttryck, för de är tillåtna. Som ni märker så är det nästan beroendeframkallande det här med att hetta upp sig och kyla av sig i snabb takt. Så att vi får se om vi vågar oss i vattnet helt enkelt. Det är en underbar känsla. Det ilar hela kroppen, men det är så friskt som någonting kan bli, tror jag. Jag känner att jag är väldigt redo att komma in i bastu nu. Jag mår bra. Jag tackar för mig. Över till dig, Josefine.